tänkte göra en liten video där vi öppnar påskägg. Jag har köpt 2 stycken olika påskägg inne på GPs som vi inte har testat tidigare. Inte jag i alla fall. Har du testat dessa tidigare? Nej. Så vi tänkte att vi ska öppna och betygsätta och säga vilket som var bäst. Så vi har detta och en kanin. Så vilket börjar vi med tycker du? Rabbit. Då öppnar vi kaninen eller påskharen först kanske man säger. Ja, nej. Annars skulle det vara. Jag tycker det är otroligt roligt att den är formad som en kanin. För oftast så är det ju bara såna här ägg. Och den här är visserligen guldig på baksidan, vilket gör det lite mer roligt. Eller ja, lite roligare. Men jag tycker det är tråkigt att de bara är liksom ägg alltid. Så det är väldigt roligt att det egentligen kommit sådana i liten påskhare. Får du upp den? Ja, den kommer inte. Ja, akta så du inte... Jag tror det är någon tejp längst ner. Ja, det är det. Ja, det skiter vi. Men det är bara att dra upp den. Vänd den upp så. Så, it's opening. Så här ser det då ut. Okej. Okay. Vi kan ju börja med att visa upp vad som finns i. En guldpeng. Tycker du om guldpengar? Ja då. Ja, jag gillar faktiskt också det. Vad finns det mer i? Mentos. Är det någon speciell smak? Ja. Jordgubb. Yes. Gillar du det? Mentos? Ja. Ja, det gör jag med. Sen finns det mamba. Aldrig smakat tror jag. Eller? Kanske. Nej, jag tror aldrig jag har smakat sån här. Har du gjort det? Nej, kanske inte. Ja, det ska vara jordgubbsmak i alla fall ser det ut som. Ett ägg. Lite påskägg. Så tog det. Åh, vad gulligt. Och så är det en liten marshmallow. Och jag vet att du älskar marshmallows. Nej. Inte? Nej. Nej. Jag gillar marshmallows. Jag tycker inte det är jättegott, men jag tycker om det i alla fall. Så den blir väl till mig då, antar jag. Oh ja. En liten påskhare. Och den vill du ha sen, vet jag. En chokladhare. Sen har vi en sån här... Frenchers, jag vet inte hur det uttalas, men så ser den ut. Det står inte Frenchers. Refresher står det. Refreshers. Hård jävel är det. Ja, sån här jättehård med pulver i. Ja, även det är roligt. Oh, de är så goda! Det är mitt absoluta favoritgodis. Har du aldrig ätit dem? En dummy. Har du aldrig ätit dem? Nej. Vill du testa dem? Inte nu. Nej, okej. Okay. Vi sa nämligen förut om vi ska spara godiset till påsk, så att vi har påskgodis. Ja, jag älskar de här i alla fall. Sen har vi en liten kexchoklad. Mm. Vad fan är det då? Har du aldrig ätit dem? Får man ta det? Banana... Banana skids. Jag vet inte om det. Ja, men de har ätit. Ja, de har ätit va? Oh, ja. Ja, de gillar du eller? Ja, jag tycker faktiskt också om dem. Som ni kanske vet så hatar jag banan, men jag tycker inte att de smakar banan. Så jag tycker faktiskt om dem. Sen har vi Fruity Tella Mini. Aldrig smakat heller. Men ja, de är väl säkert goda. Oh. Vad är det? Godisblandning. En liten påse med godisblandningar. Oj, det här kommer vi aldrig få i sen igen. Sen har vi de här, surskalle. Och de här är ju... Surskalle! De här är helt veganska, vilket är jättebra. Så de här, en liten gullig påse. Mm. Och en plubba. En plubba? En plubba. Samma färg som vår bakgrund smälter in här bak. Nej, det är inte det. Nästan. En blå plubba. Blåklubba. Säkert blåbärssmak på den kanske. Jag har fan med att jag har smakat den och tyckte att den smakat tvättmedel. Men jag är inte säker på att det är den. Vanish. Ja, typ. Sen har vi en liten dumle. Och det var det som fanns i detta ägget. Om jag skulle betygsätta vad jag tycker, alltså hur bra jag tycker att ägget är. Så skulle jag nog ändå ge en 8. För det är ju ganska bra godis ändå tycker jag.
ja, jag tycker det är ganska bra godis. Så jag skulle nog betygsätta detta som en 8. Och det är en rolig form. Vad skulle du säga? En 9. En 9? Mm. Så detta är ett påskägg du kommer käka upp då? Ja. Ja, ja, vad bra. Det är som enform och så geisha och annan. Ja, det här känns lite enformigare och inte så påskigt. Men vi tar upp när det. Ska se om vi får upp det också. Markastin. Okej, så här har vi då ett påskägg med godis i också. Oh! Och välfyllt. Välfyllt var det. Det är ju jättebra. Vi ska se lite vad som finns här. Det är många av olika, många av samma sort här i, till skillnad från den andra. Så ja, det skulle ju se, det, ja, jag tycker det ser ut som en liten allergichock för mig som inte tål nötter, för det ser ut att vara väldigt mycket nötter i detta ägget. Nötkräm. Ja, det är bland annat en, du kan visa upp den. En liten nötkräm. Nötkräm. Jag gör faktiskt så här. Jag tänkte mer på att hitta de olika sorterna. Men de har tagit dig här. Ja. Men du tar samma sort. Nej, precis. Här har vi faktiskt en stor påse med någonting. De här har jag aldrig smakat. De ser jättegoda ut. Det står påskeskum och det ser ut så här. Jag tror att det är skummisar med ett chokladlager, men jag vet inte riktigt. Jo, det är det. Det syns på bilden. De ser jättegoda ut. Kolla vad goda. Ja. Eller de ser så ut i alla fall. Vänta! Vänta! Påskskum med banansmak! Nej, usch! Det var banansmak. Då lät det inte så roligt längre. Sen har vi massor av såna här nötkrämer. Så de slänger vi här. Vi ser, finns det fler? Ja. Nej, det är någon annan. Då får jag ta nästa då, för fan. Yes, välj igen nu. Den. Åh, så gullig. Another. En alia. Ja. De finns i olika färger, ser jag. Den det finns också. En alia. Ja, men de finns i olika färger. Den är blå. Små söta nallar. Ska vi se om vi kan hitta alla nallar här nu. Det fanns en orange också. Ja. Bra. Ja. Sen har vi den här. Det är hasselnöt, står det. Jag vet inte riktigt vad det här är. Nougat är det. Har du smakat dem någon gång? Nej, nougat. Ja, det är det säkert. Hasselnöt. Det är någon hasselnötssmak. Hasselnöt, ja. Någon hasselnötsgrej. Vilket jag inte tål, så den här ska jag inte stoppa i mig. Då blir det inte bra. Men jag vet att du gillar dem. Mm. Eller sånt. Du har kanske inte smakat just dem, men... Och geisha. Geisha. Det är väl typ en favorit för dig, va? Nästan. Nej. Enformigt. Enformigt. Jag trodde att du tyckte om dem väldigt mycket. Ja, men det blir mycket. Är de mäktiga? Mm. Aha, okej. Okay. Jag har ju aldrig liksom ätit geisha och sånt, för att jag är ju nötallergiker, så jag har aldrig ätit dem. Så jag kan inte säga om de är goda eller äckliga eller hur de smakar eller någonting om dem. Men här har vi något som heter typ Jakobsen, tror jag. Chokladmint. Ser det ut som att det står. Så någon choklad och mint. Och vi ska se så vi får ut alla. Du kan ta nästa så länge här. Jakobsen choklad karamell. Ja. Så det är väl typ samma fast karamell då, antar jag. Ja. Sen har vi de här blåa. Carl Fasse. Mm. Har du ätit dem någon gång? Alltså jag har typ inte ätit den enda godis i den här, så jag har ingen aning om hur de smakar. Ja, tog det. Ja, välj igen. En bajskorv. En bajskorv. Anton Berg marsipan. En bajskorv. En bajskorv. Den låter skitäcklig. Sen har vi något som ser ut så här. Och jag kan inte riktigt tyda vad det står. Nej, jag kan inte riktigt se vad det står. Men det känns som att det ska vara någon choklad eller någon nötter eller något kanske. Den
Den är väldigt mjuk i alla fall, så någon typ av choklad eller nötkräm. Mm, samma sort fast kakao. Mm. På den här kunde jag inte riktigt se vad det står. Norsal, någonting. Ja. Sen har vi en liten boll. En halv boll. Det står karamell. Någonting. Kopp. Topp. Kopp. Kapp. Kupp. Jag vet inte. De har slått in det lite dåligt så att man kan inte se vad det står. Men någon karamellgrej. Karamellkopp. Ja, ah, där står det. Karamellkopp. Den har vi redan tagit. Den här då? Ingen aning om vad det är. Maraschino. Ja, inte det såna typ alkoholskodisar? Nej, jag vet inte. Maraschino. Det är inte såna med typ sprit i. Det kan vara. Jag tror det. Vi äter ju inte sånt, så vi är kanske inte jätteduktiga på när det gäller sådana godisar. Sen är det någon, vilken var det du tog nyss? Maraschin, den. Den, det är även, ja jag kan visa upp de här då. Ja, sen är det någon med rom och sen med punch istället. Så det är liksom tre sådana olika typer av godis. Ja då. Står det något? Nej. Jo. Någonstans. Con amor. Nej, det var vad den heter. Mm, con amor, hasselnöt står det. Hasselnöt, ja. Mm. Ja, någon sån. Hasselnöt. Okej, så allt var ju i princip nötter. Jag tycker inte att det här skulle vara någonting för mig. Jag tycker inte det verkar gott. Hade det varit något för dig det här ägget, tror du? Oh. Ja, jag var vissa. Vissa, ja. Jag skulle säga att det känns som ett väldigt, väldigt vuxet val i godissmak. Min mamma hade nog älskat det här, om det inte vore så att det nuttar i typ alla. Det går inte att stänga det igen. Jo då. Alltså, Joakim ger inte upp. Men jag skulle nog ge det här ägget en tvåa, för det var inte i min smak. Sen finns det säkert de som tycker att det här är jättegott godis, men det var inte i min smak i alla fall, så därför skulle jag ge det en tvåa. Mm. Och ja, vad skulle du ge det? Jag är noll på lopp och stängning. Okej. Typ. Det går ju typ inte ens. Nej, men vad skulle du? En femma kanske. En femma? Ja. Ja, det är nog du som får äta de flesta av de här. Åh, fy fan. Ja, så du vill ju inte det? Inte allt. Nej, du behöver inte äta allt. Du får äta det du vill äta och sen resten som blir över får du väl ge bort eller något. Ja. Ja, får vi göra. Ja, så det påskeget som vi tyckte bäst om var ju då det här, eller hur? Ja. Ja. Så det här vann stort för oss i alla fall. För det var mer i vår smak än det andra. Så det var då allt för den här videon. Och jag hoppas att ni har gillat att hänga med idag. Och öppna lite påskägg. Och ni får jättegärna kommentera nere i... vad säger man? I kommentarerna. Om ni firar påsk. För det här har varit jätteroligt att veta i så fall. Vi brukar ju... Ja, jag firar ju inte jättemycket direkt. Äta lite påskgodis typ. Ge bort påskägg kanske. Eller typ det. Ja. Ja. Inget så här jättespeciellt, men något mer speciellt brukar jag göra i alla fall. Men det var allt för den här videon, så hoppas att ni har gillat att titta på den. Så ses vi snart igen. Och glöm inte bort det viktigaste av allt, som är att sprida kärlek. Hejdå!